Ja, det var tur i slutet att applådera. För annars han börjar om. Ja, jag tänkte på hästskorna. Vi ska veta hästen som hade det hästskorna, han var musikalisk. Ja, när han gick över Stenhälla, då spelade han Du gamla, du fria, bara vid bakfoten. Och refrängen alltihop. Ja. Nu känner jag mig som du, Wilbert. Ja, finns det någon mad här? Tänk sko. Har du tänkt sko? Ja. Du sa att du har en här. Ja, men det är ju ingen häst här. Ja, annars så mår ni bra allihop. Ja. Ja, jag känns fin form. Jag har hållit på att se åt om jag skulle... Det är hushållet ska jag prata om. Jag tror inte gå där, Wilbert. Men det vet jag inte hur hon ska se ut. Nej, men det vet inte jag heller, men jag har dock gylf för nu och ändå ingen. Och ingenting? Ingenting har hänt. Ja, men då kanske jag kan sjunga barnvisen för dig. Jag tycker om att sjunga barn. Vi ska sjunga, ska vi sjunga för Gunnar idag så ska vi sjunga Arholmavalsen. Nej du, det ska vara riktigt om man fin femte. Nej men jag tänkte vi ska sjunga om Imse Vimse Spindel och Bebe Vita Lam. Han tycker det är fint. Inget barnvisor ikväll förstår du, vi skämde ut oss då. Nej, Arholmavalsen ska du få höra Gunnar. Han är fin. Ja, ni får väl höra de andra. Ja, jag tycker synd om ju. Vänta, hur börjar han nu? Måste jag tänka. Jo, nu kommer jag. Nordan stormar vinden, tusen stjärnor tänden. Lyssna till legenden om Vart är nu? Nu kom jag från texten. Jag var gör hefförexten. Vi får väl försöka och sjunga på ändå, tralala. Men hur ska det gå? Jag skäm ut oss nu, Wilbert. Och det är jag och du. Hjälp mig, Wilbert, du. Hjälp mig fort. Hör det nu? Nu kan man sjunga om Imse Vimse Spindel istället. Imse Vimse Spindel. Klättra upp för trån. Nedspolar ägnet. Här kommer gara in. Vad är det här för fiasken? Nej, jag tar min flasken. Nej, men Johan, stig fram och sjung Bebe Vita Lam. Forskar. Bebe Vita Lam, har du någon öl? Jo, kära barn, jag har häcken full. Men nu ger jag upp, vi får sluta stopp. Inne fan kan man sjunga Arholmavals utan text.